Loogie, logistikpodden. Logistikpodden. Som ett komplement till de traditionella samtalen och intervjuerna som jag har i Logistikpodden kommer jag i år att publicera kortare krönikor, kan man säga. Texter som jag har skrivit tidigare, eller det kan vara nytt material också, som jag läser upp ungefär samma format som Tankar för dagen i P1, om ni har lyssnat på det. Där en person får utan avbrott leverera en åsikt eller säga vad man tycker om någonting. Och jag har förberett mig genom att spela in ett antal av mina tidigare texter som kan vara relevanta för lyssnare här. Texter som fortfarande finns online, så jag kommer naturligtvis att lägga länkar till originaltexten när jag publicerar de här avsnitten. Men jag bjuder samtidigt in andra att göra samma sak. Så är du intresserad av att själv läsa in en text eller ett statement på Logistikpodden, det blir som en slags krönika kan man säga, så hör av dig. Det kan vara en text du redan har skrivit som du vill läsa in, eller det kan vara något helt nytt. Men det ska vara färdigformulerat, det får inte vara ad lib, utan det ska finnas någon form av genomtänkt text som man då läser upp. Se det som en kort ljudbok eller något liknande. Så att gör gärna det. Och idag är det dags för mig att testa första gången då att leverera en sån här text. Så utan omsvip, håll till godo, här kommer den. Logistikpodden. Social shipments. Skulle det gå att bygga ett informationssystem för transporter utifrån och som redan finns tillgängligt på nätet? Ett system som både är robust, flexibelt, billigt och modernt. Kanske, men då måste man tänka lite annorlunda än vad man gör idag. Finns du på Facebook, på Twitter, på LinkedIn kanske? Många av er som lyssnar misstänker jag har konton på fler än ett av de här nätverken. Som individer utnyttjar vi ju internet för att kommunicera, utbyta information och erfarenheter. Tramsa, vilket är bra förresten. Eller kanske marknadsföra oss själva, eller en tjänst, eller en produkt, eller en podcast. Vi har en digital infrastruktur som vi, i alla fall vissa av oss, betraktar som en förlängning av vår person. Från den analoga verkligheten till den digitala verkligheten. Det är ju lika mycket på riktigt att mötas och utbyta information via internet som via ett fysiskt möte. Kanalen är annorlunda, kommunikationsprocessen likaså. Men likväl så är det på riktigt. Tittar man på informationshanteringen kopplat till transporter ser vi också där en digitalisering, naturligtvis. Jag har tidigare skrivit och pratat om detta, att det är en kritisk fråga för transportindustrin. Då det gäller att man ska uppgradera sig till nästa nivå. Vilket inte är möjligt genom att förfina och förbättra den redan befintliga fysiska, de redan befintliga fysiska systemen. Man måste börja tänka annorlunda helt enkelt. Finns det något vi kan lära oss där av informationsteknologins utveckling? Kan det appliceras på transporter? Hur då i så fall? Det finns många frågor kopplat till detta. Låt oss därför göra ett litet tankeexperiment. Jag antar att ni känner till Twitter, ett av världens största sociala medier. En kort beskrivning för er som inte känner till det. Twitter är en kommunikationskanal där individer kan posta korta meddelanden, max 140 tecken i dagsläget. De här meddelandena, de kallas för tweets, och de kan läsas av vem som helst, de är publika. Vill man bygga upp sitt eget flöde av meddelanden från olika personer så kan man välja att följa de här personerna. Det betyder att alla väljer att prenumerera på de personer som just de vill följa. Om någon väljer att följa mig får jag ett meddelande om detta och kan, om jag så vill då, följa denna person i min tur. Då hamnar dennes tweets i mitt flöde tillsammans med alla andra som jag redan följer. Det finns finesser och nyanser, men detta är själva kärnan av Twitter och hur det fungerar.
Låt oss nu anta att vi skulle vilja använda Twitter på ett lite annorlunda sätt. Tänk dig att varje sändning i ett transportsystem har ett eget Twitterkonto. Varje fordon, varje omlastningsterminal, varje transportör likaså. Låt oss säga att vi i det här fallet är en sändning. Vi innehåller tysk mat som har namnet Shipment 6789. Det är vårt användarnamn kan vi säga. Vårt unika ID. Shipment 6789. Vi har ett Twitterkonto då i samma namn. Vi är på väg till en mataffär i Sverige. Och plötsligt så får vi en ny följeslagare. Ett nytt Twitterkonto har valt att följa oss. Ni som lyssnar på detta kan gå in på logistikpodden.se nu och se bilder på exempel på det här. Det är nämligen så att Shipment 1234 har bestämt sig för att slå följe med oss. Det innebär att alla som nu är intresserade kan se att båda de här sändningarna faktiskt följs åt, det vill säga det vi kallar för samlastning. I bilden syns då att vi båda följer dessutom Shipment 2345 och Vehicle 18 samt Goods Terminal Göteborg som är några andra konton. Alla de här följs åt. Vad är det nu vi har gjort här då när vi har skapat Twitterkonton för alla dessa entiteter eller alla dessa saker och aktörer i transportsystemet? Jo, då har vi byggt ett skalbart, flexibelt, robust, billigt och transparent transporthanteringssystem. Visst, vi kan utveckla det här konceptet, men grunderna finns faktiskt där. Vi har ett exempel till. Shipment 1234 rapporterar sin position och sin förväntade ankomsttid i en tweet, det vill säga ett Twitter-meddelande. Alla som är intresserade följer då naturligtvis det här kontot och får då en uppdatering om statusen just nu och förväntad ankomsttid. Genom att skicka ut statusrapporter när något händer eller när något villkor har uppfyllts, som att ett tidsintervall har tagit slut till exempel, då kan de som vill följa en sändning göra detta. Ett IT-system hos en mottagare kanske använder informationen för att säkerställa att personal finns på plats vid den beräknade ankomsten. Eller varför inte låta ett miljöredovisningssystem hålla koll på alla meddelanden kopplat till ett visst fordon för att på så sätt i efterhand kunna beräkna miljöpåverkan eller fyllnadsgrad till exempel. Och varje gång tillståndet förändras så skickas ett meddelande ut. Ett exempel, om ni tittar i inlägget kopplat till detta på logistikpodden.se, så ser ni att Shipment 1234 skickar ut ett meddelande när det lastas på en bil tillsammans med en annan sändning. Och så fort, och det är det här som är en av de fina sakerna med Twitter, så fort man nämner ett annat användarkonto i en tweet så blir detta klickbart. Det blir en hyperlänk. Man skriver ett snabel A framför namnet och då blir det som står efter namnet klickbart. Och klickar man då på till exempel Vehicle 18, om Vehicle 18 är ett fordon som nämns i en tweet, då kommer man till Vehicle 18s egen profilsida kan man säga. Och där finns alla meddelanden som Vehicle 18 har publicerat i kronologisk ordning. Det vill säga, man kan säga att varje konto producerar en ständig ström av statusmeddelanden som ibland är hyperlänkade och länkar till andra konton. Vad kan man då lära sig av en övning som den här? Ja, man kan lära sig ganska mycket. Men det viktigaste är ändå att förståelsen att den infrastruktur och logik som byggs upp i de sociala medierna, den är ganska universell och skulle kunna användas för helt andra applikationer. Det handlar bara om att tänka lite utanför boxen. Och en liten övning för dig som har hängt med ända hit skulle till exempel kunna vara att illustrera ett transportsystem med hjälp av Facebook istället. Vad skulle det få för konsekvenser? Är det ens möjligt att göra? Är det ens önskvärt? Fundera gärna på det där. Kommentera gärna på logistikpodden.se eller hör av dig på annat sätt. Det här tycker jag är jättespännande och jag kommer att återkomma till detta längre fram. Det lovar jag. Tack ska ni ha. Hej då. Logistikpodden.